Jag tänkte tala då om hur man skapar ett bloggteam, eller egentligen hur man utökar en grupp som är ansvarig för en hemsida eller blogg till att omfatta fler personer. Jag jobbar då som sagt för Evangeliska Frikyrkan som kommunikatör, ett samfund med 30 000 medlemmar och 300 församlingar. Men det jag ska prata om är bloggen och hemsidan som jag driver på fritiden som heter Hela Pingsten. Och det har vuxit till att bli en av Sveriges största kristna bloggar. Jag startade den då som sagt 2009 på den gamla goda WordPress-tiden. När det här var default-temat som jag tyckte om av någon anledning och behöll. Satte dit i widget-arean till höger Pantkampen som drevs av Kooperation utan gränser. Och då kunde man panta burkar med musen. Och så på något sätt så planterade det träd i Afrika. Så det såg jag till att mina bloggläsare kunde göra och jag gjorde det själv väldigt ofta. För det här var en blogg som handlade om hur kristna ska engagera sig för fred och rättvisa och miljö och sådana positiva saker. Jag var en väldigt flitig bloggare, la upp något varje dag, såg till att länka till andra kristna bloggar som fanns där ute och den kristna tidningen Dagen. Och det gick rätt så bra. Så sen ska man ta de här toppbloggsajterna med en nypa salt. Men hela Pingsten hamnade ganska högt upp. Och även när jag tittar på kristna sajter som jag vet inte är listade här och som jag förstod är större än hela Pingsten, så var de inte så värst många. Så jag tror man fortfarande kan säga att hela Pingsten är en av de 10 största kristna bloggarna som finns där ute. Och det som slog mig var att den vision och det budskap som jag ville förmedla förmodligen skulle komma bättre ut om vi var fler. Det jag börjat tänka ganska mycket på är hur hela Pingsten kan gå från en blogg till att bli mer som en tankesmedja. Hur idén om att andlighet och aktivism inte är motpoler utan kan förenas kan bli mer av en livsstil och kan bli något som definierar nästa generations kristna. Och inte minst hur det här skulle kunna utvecklas från att Mikael Grenholm sitter och skriver någonting till att det kan bli något av en rörelse. Och där hade jag, tror jag, nytta av att vara del av kyrkan och inte minst det man kallar för husförsamlingsrörelsen. Min kyrka i Uppsala där jag bor har ingen byggnad. Vi möts hemma hos varandra och ibland så hyr vi in oss i en lokal. Och i husförsamlingsrörelsen som är enormt stor i länder som Kina och Indien och Iran, för där är kyrkan ofta förföljd, men som även har växt till sig här i västvärlden, så pratar man ofta om multiplikation istället för addition. Man talar om att den traditionella synen på församlingstillväxt handlar om att addera fler och fler människor in i en stor kyrkobyggnad, medan det som man läser om i Bibeln och som förmodligen funkar bättre är att det blir multiplicerande små celler som sprider sig vidare. Och vad är det här för relevans för företag eller människor som ägnar sig åt hemsidor på annat sätt? Ja, Facebook bjöd in en husförsamlingspastor för inte så länge sedan som heter Francis Chan, för att de noterade att det här är idéer som kan appliceras i andra sammanhang än kyrkor. Francis Chan drev en megakyrka i San Francisco med 5000 medlemmar. Men det gör han inte längre. Utan nu har han startat något som man kallar för We Are Church, vilket är ett nätverk av mindre husförsamlingar som möts hemma hos varandra och som fokuserar på att starta nya grupper så att det sprider sig vidare som en celldelning. Och det finns på YouTube när han pratar om det här i mer detalj, men det han insåg var att det är så enormt dyrt att driva en stor organisation med stor byggnad och massa anställda, och det är ett slöseri på mänsklig kompetens och human resources egentligen. För att där kommer då 5000 människor för att sätta sig i bänkarna och lyssna på Francis. Och han sa, jag läser i min bibel hur Gud har gett gåvor till alla troende i kyrkan. Men här så sitter bara massa människor och kollar på mig när jag använder min gåva.
det är ett slöseri. Så egentligen så handlar det här om att det finns två olika kulturer i kyrkan och annorstädes. Addition och multiplikation. Så addition skapar förvisso plattformar för stora ledare. Francis hade förmodligen inte blivit så här känd och förmodligen inte blivit inbjuden till Facebook om man inte först hade blivit en mega kyrkepastor med allt vad det innebär. Man får uppmärksamhet i media och man kan ge förstås en tydlig riktning åt organisationen när det är ett litet ledarskap som talar till en stor massa. Men sen har vi de här uppenbara nackdelarna med oflexibla strukturer. Om man har en kyrkobyggnad så är det svårt att ändra storleken på den. Det kostar i vart fall en massa pengar. Det finns en passivitetskultur i sådana här sammanhang och det blir rätt dyrt. När man tänker multiplikation, då handlar det mer om att fokus ligger på att utrusta människor att driva idéer vidare. Fokus handlar på att förändra samhället snarare än att vara det stora heta som får uppmärksamhet i media. Det blir mer mångfald än kanske en monotom idé. Det blir mer flexibilitet, det blir mer participation och mer delaktighet. Och det är billigare. Så med de här tankarna i bakhuvudet så tänkte jag, hur kan jag utveckla min blogg till att applicera det här som jag vill applicera min församling? Nämligen att ha en multiplicerande tillväxt så att de idéer som jag tycker är sanna och väl värda att spridas kan få större spridning ute i samhället. Det ska jag nämna också. Det som är typexemplet tycker jag på en addition när det gäller medie eller kommunikation är en bok. Så här så har man en tydlig författare från början till slut. Och det är inte så mycket participation. Det kan ge ringa på vattnet givetvis om man tar in andra kanaler. Men boken i sig är en lång monolog. Medan det vi har sett i framväxten av sociala medier är att multiplikationstänket och det här med att fler är delaktiga och man får en participell kultur blir vanligare och vanligare. Och jag tror att WordPress är mitt emellan, kan användas både och. Att en blogg som givetvis med kommentarsfunktionen kan ge mer delaktighet och ge mer interaktion. Samtidigt ursprungligen är mer tänkt som något som en eller ett fåtal personer liksom kommunicerar. Medan det vi ser att sociala medier tenderar vara det som har lite mer sprängkraft. Och jag tror det var det Noel var inne på här i morse. Och frågan är liksom om WordPress kan gå mer i riktning mot sociala medier för att fånga upp ännu mer av participation. Nå, jag startade då ett litet team. Bjöd in tre kompisar. De hade alla egna bloggar och jag frågade om de ville hjälpa till på hela pingsten. Och det ville de. De visste att hela pingsten var större. Så de såg en fördel i det. Och det var väldigt roligt och väldigt spännande att utveckla från det här min lilla bebis som jag hade odlat själv till att då bli något som fler deltog i. Men samtidigt så var det en hel del fallgropar. En tydlig miss var att vi inte hade kommit överens om vem som ska skriva när. Vilket gjorde att ibland kommer två inlägg precis på raden och ibland så är det långa glapp mellan inlägg. Och jag försökte kompensera detta genom att vara relativt regelbunden, men det var ingen uttalad regel. Vi hade inte heller guidelines för hur blogginläggen skulle se ut eller vad man skulle skriva om. Så när vi hade prövat det här ett år så tänkte jag till hur kan vi få mer regelbundenhet? Hur kan vi få ännu mer participation? Vi var ju trots allt bara fyra stycken. Hur kan vi bygga ett nätverk när våra idéer som vi skriver om sätts i praktisk handling och kan inspirera varandra, få lite mer sociala mediekänsla utifrån den här WordPress-sajten? Så, för ett drygt år sedan så satte jag igång det jag kallar för Hela Pingsten Party, för varför inte? Det är ett roligt namn. Och då så tittade jag förutom mina egna vänner, även om jag frågade ännu fler av dem, även på människor som jag inte hade så tydlig koppling till, men som jag hade upptäckt på nätet, tyckte uttryckte liknande idéer och frågade om de ville hjälpa till. Och jag fick utmana mig själv här, för jag har ofta mindsetet att andra människor är för upptagna med saker som är viktigare än det jag vill göra just nu. Så jag var tvungen att kliva ur båten och försöka vara lite mer på.
för att även fråga människor som inte hade så stark relationell koppling till. Och det gick väldigt bra. Så det blir naturligtvis så att vissa måste kliva av efter ett tag. Allt det här är ideellt. Men vi har fått en bra ruljans. Vi har över 15 skribenter. Och vi gjorde ett schema naturligtvis. Så att vi identifierade vilken grad vi skulle kunna skriva på. Och jag såg till att skapa ett schema för varje halvår och sen i slutet av varje halvår fråga vilken grad kan du lägga dig på nu? Och det vi sa var att jag tar och skriver ett inlägg varje vecka och sen så har vi att man kan skriva varannan vecka, en gång i månaden eller en gång varannan månad. Och så fick människor placera sig utifrån det och sen utifrån vad de hade annars för sig kunde placera om sig och naturligtvis kunde säga till mitt under en termin också om något behövde ändra sig. Och det har som sagt funkat rätt så bra. Dock så har det varit några utmaningar som har blivit tydligare och tydligare med tidens gång. Och som jag tror det kan vara bra att tänka på om man ska göra något liknande. Om man har ett projekt eller hemsida eller vad som helst som man har själv och vill bjuda in andra. Då är det här några saker som jag skulle vilja skicka med som är bra att tänka på. För det första är just vad man ska ha för roll som redaktör eller projektledare. Den som är spindeln i nätet, vilket då blev jag. Och som jag nämnde tidigare så för mig så har jag ofta varit lite blyg och ofta utgått från att jag kanske inte har så mycket att komma med. Liksom andra har viktigare saker för sig att göra. Något som också har varit väldigt viktigt för mig är att ge väldigt stor utrymme för frihet, kreativ frihet. Och det är anledningen till att jag inte gjorde några guidelines när vi körde igång vid 4 stycken och vi satte inte upp liksom några scheman och sådär. För jag ville att de skulle känna sig fria. Jag ville att de skulle känna att det här är min blogg också. Men så funkar det inte. Därför att då blir det snarare att man går vilse i mörkret och många funkar så att om de inte får guidelines, om de inte får instruktioner så tänker de, aha, då kanske vi inte har kört igång eller då kanske inte det här är så viktigt, va? Så det behövs att redaktören går in och har tydlig kommunikation och också jobbar en hel del för att det ska bli bättre kvalitet. Det ska nämnas också att vi satte igång med det här systemet samtidigt som jag flyttade till England under 8 månader. Och jag visste att jag skulle ha mindre tillgång till nätet då och mindre fritid överhuvudtaget. Så det gjorde att jag tänkte att men det är bra att införa det här systemet så att arbetsbördan för mig sjunker. Eftersom jag då behöver bara skriva en gång i veckan istället för 3 gånger i veckan. Men det jag sen insåg var att nej men, som redaktör så behöver jag fortfarande steppa upp. Jag behöver fortfarande jobba en hel del. Man kan inte bara liksom kliva åt sidan. Utan enkla saker som att påminna om att ha en kontinuerlig dialog med skribenterna. Inspirera när de har torka, idétorka vad de ska skriva om och så vidare. Och det är en balansgång därför att om man är för mycket på så begränsar man ju friheten och då kan skribenterna känna att de nästan blir beordrade liksom vad de ska göra. Så det är något som är viktigt att tänka på. En annan grej är hur man på riktigt ser till att vi äger detta tillsammans. Vi hade ett Skype-möte, flera av medarbetarna på hela Pingsten för inte så länge sedan. Och då pratar vi om just det här att det är ju flera av skribenterna som fortfarande ser det som min blogg. Och jag har liksom i min kommunikation försökt tydliggöra att det här är något som vi bygger tillsammans. Men det räcker inte med att bara säga det. För att ett projekt som har varit en enskild person som plötsligt blir fleras verkligen ska få ett ägarskap baserat i många olika knän så behövs det att man egentligen ser över vad är det vi gör, vad handlar visionen om. För det jag gjorde nu var att jag skrev ner en vision, det här är hela Pingsten. Och bjöd in folk och sa, om du ställer upp på det här så är du välkommen. Och det vi pratar om nu är att snarare kanske se över visionen, formulera den som vi tillsammans vill ha den. För då kan vi få mer ägarskap hos skribenterna. Och sen en tydlig fråga också varit, hur ofta ska vi träffas fysiskt eller samtala som har varit närmare för oss? För skribenterna är utspridda över landet. Och i och med att vi inte jobbar med detta, det här är ideellt, så blir det svårt. Och här blir det också ett problem därför att när det är flera som inte känner så stort ägarskap
så blir det inte heller så prioriterat att delta på sådana här gemensamma samtal. Och där så har det återigen varit en balansgång med att inte försöka lägga för mycket på människor och samtidigt inte heller vara för rädd och tillbakadragen. Utan kanske räkna med att skicka en hel del förfrågningar som inte blir besvarade. Att man räknar med att få en del nej. Det kan ofta vara bättre, har jag insett, än att vara försiktig för att man utgår från att man kommer få massa nej när man också skulle få en hel del ja. Så några avslutande ord om framtiden för hela pingsten och också några tankar som jag har om WordPress. Det vi har insett är att för att det ska vara en multiplicerande effekt och för att hela pingstens idéer och vision ska gå vidare på det här celldelningssättet som vi var inne på, så kan allting inte ske under hela pingstens flagg. Så här har jag nämnt några initiativ som flera av skribenterna antingen redan är involverade i eller som de håller på att starta. Jesusfeministpodden till exempel förhoppningsvis lanserar nästa år som min fru och vän kommer driva. Och det här sker ju inte alls under hela pingstens banner eller logga eller namn. Och det har jag insett att för att visionen om att idén som jag fick och som flera andra i teamet har ska leva vidare, då behöver det vara viktigare än namnet, än brandingen, för att det på riktigt ska bli en rörelse. Och något annat som är väldigt spännande är en organisation som jag har blivit involverad i som internationell, Pentecostals and Charismatics for Peace and Justice, har exakt samma vision som hela pingsten grundades efter Irakkriget när massa pingstvänner och andra kristna ledare protesterade mot George Bush. Har gått lite i dvala men har blivit återuppväckt och jag har varit med i den processen. Och det är väldigt spännande liksom, hur då initiativet som jag startade här i Sverige skulle kunna bli en del av det framöver. Och vi håller på att titta på hur vi skulle kunna göra en hemsida som är mer interaktiv, som har lite mer social mediekänsla och samtidigt också fungerar kanske som en webbtidning, kanske som en hemsida som på ett tydligt sätt visar relevant material för läsarna som de sen kan ta till sig på ett sätt som gör det regelbundet. Så det här är några hemsidor, Facebook bland annat då, men även The Guardian och Babylon Bee, den kristna varianten av The Onion. Hemsidor som jag tycker är riktigt bra, funkar väldigt bra. Så det är några inspirationskällor för mig. Och som sagt så funderar jag mycket på liksom vilken väg WordPress kommer att ta framöver. Vi har hört en hel del. WordPress är väldigt stort inom CMS, väldigt stort inom att bygga hemsidor. Och har, tycker jag, tacklat bloggandets ökande impopularitet på ett bra sätt genom att utforska den vägen. Och jag är på intet sätt en representant för WordPress. Men det skulle inte förvåna mig om WordPress för att överleva också får mer av en social mediekänsla framöver. Och det är något som även jag skulle vara delaktig i, det jag håller på med, för att öka interaktiviteten och relevansen för de som använder plattformen. För det är så tydligt att människor föredrar det sättet att använda internet idag. Så det var vad jag hade att säga och jag tar gärna emot er frågor. Tack så mycket. Så, vi har lite tid för frågor. Har vi någon i publiken? Ja, vi har en som räcker på handen så kör vi den. Jag kan ta en så länge, lite kort där. Hur många är ni som jobbar på sajten idag som en intressant som fråga? Och hur många har ni varit som mest? Som mest har vi varit 18-19 skulle jag tro. Så nu är vi några färre och håller på att titta liksom efter vilka fler som kan hoppa på tåget. Ja, jag har en variant på den frågan faktiskt, eller två frågor egentligen. Men vi skulle kunna börja där. Hur ser du på uppskalningsmöjligheter? Baserat på dina erfarenheter, finns det liksom någon övre praktisk gräns för hur många skribenter man kan vara inom ramen för det du har beskrivit? Och fråga två kan jag ta på en gång. Har du hamnat i situationen att du har varit tvungen att säga du får inte vara med längre? Alltså, hur hanterar man det? Finns det enskilda bloggare som inte passar in och hur tacklar man sådana frågor?
Jättebra frågor. Vi har funderat en del på, framförallt jag då, att på ett tydligare sätt ge olika roller till olika skribenter. När vi satte igång så var jag redaktör, alla andra skribenter. Och sen med tiden så kunde jag identifiera vilka som var mest engagerade. Inte bara liksom att deras blogginlägg kommer i tid, men också liksom allmänt engagerade, sprider vidare på sociala medier, tycker om att vara del av den här rörelsen. Och sen så har vissa av dem, på grund av att de har haft för mycket, ändå varit tvungna att kliva av. Så vi har inte kommit till den punkten än. Men det är en del av det vi funderar på. Liksom. Inte minst att bjuda in fler redaktörer och kanske ha folk som har ansvar för olika ämnesområden och sådär. Påminn mig om din andra fråga igen. Har du hamnat i situationen att du behöver tackla att säga tack men nej tack till någon som inte, i brist på bättre ord, passar in? Kristna är ganska ofta lite dumsnälla. och jag är dessutom ganska konflikträdd. Så det har varit tillfällen när det har känts svårt med vissa skribenter. Som tur är egentligen för mig, så har de klivit av på eget initiativ. Och det är även några som har varit väldigt, väldigt bra, väldigt duktiga, men som kliver av en eller annan olika anledning. Va? De har inte hållit med om något annat som har skrivits på bloggen. Och även om vi först har en disclaimer, liksom att det en enskild skribent skriver representerar inte vad alla tycker, så var det för den personen? Nej, men det funkar inte. Det har varit varierande kvalitet, och det är en utmaning också som redaktör att på ett sätt som inte får ner kreativiteten och som inte känns som ett slag i magen ge konstruktiv kritik för att förbättra kvaliteten på inläggen. Men hittills har det funkat bra. Det har vid ett tillfälle varit ett inlägg som behövt plocka ner, men då var skribenten själv helt med på det när vi angav anledning. Så det har funkat rätt så bra hittills. Tack så mycket. En fundering till där som jag hade. Jag tänker, om ni är ganska många redaktörer då, 18-19 som mest. Vad har du upplevt, har det varit svårt att få in folk eller allihopa haft erfarenhet av hur man jobbar när man bloggar i team och sådär? Eller liksom processen, den onboardingen om man säger, i och med att det är en frivillig organisation, ideell grej. Precis, det är frivilligt och det har varit en stor variation i hur mycket vana människorna har av att blogga av WordPress. Det har varit allt ifrån stor vana vid verktyget till att knappt veta hur man gör. Och vi har en eller annan skribent som fortfarande skickar Word-filer till mig så att jag lägger upp. Så det är en utmaning. Och i och med att för oss så har det viktiga varit visionen, budskapet, liksom att få ut idéer. Snarare än att liksom få de som är allra bäst på det här liksom med på tåget. Så av den anledningen så har jag jobbat så att jag har försökt vara så hjälpsam som möjligt och en hel del gånger städat upp lite efter att ett inlägg har publicerats och se till att det blir mer enligt standarden och sådär. Så det har varit stor variation på kunskapen om både WordPress och bloggande i allmänhet. En annan fundering, ni pratar lite om vidareutveckling, att folk engagerar sig och ser det som en kul grej, även inte bara vad man skriver utan mer kanske funktionen, tänker jag. Eller jag gissar att det även inkluderar funktioner. Hur har ni hanterat det? Liksom, har ni haft avstämningar vad ni vill då med den här visionen och hur ni vill utveckla sajten och hur har ni löst sådana mer tekniska grejer? Precis, alltså det är där vi står just nu. Hela Pingsten har varit en blogg från första början. Layouten på sidan är väldigt blogganpassad med att de senaste kommentarerna syns längst upp. Och liksom det är en sajt som tydligt presenterar vilka inlägg som finns där och vad som händer på bloggen. Och det vi pratar om är att kanske är det så att för att mer effektivt få ut vårt budskap så ska vi ta till andra verktyg. Några av de här initiativen som stod på skärmen är rena rama organisationer. Det kommer bildas en organisation
nu till helgen, som är Sveriges första kristna organisation för miljöfrågor, som en av våra skribenter är med och startar. Och det är en organisation som kommer liksom handla om lokalgrupper och åka ut och föreläsande, återigen inte under hela pingstens namn, men det är liksom en del av visionen. Så det vi har pratat om är om hela pingsten på, samtidigt som bloggen finns kvar på ett tydligare sätt, också pekar på initiativ IRL och på andra saker som sker på sociala medier eller på andra ställen, så att det blir lite av en plattform även för att skicka vidare folk. Och det är kanske inte så man alltid tänker, men alltså ofta vill man ju samla så mycket som man kan till sin egen hemsida. Men vi är lite annorlunda på grund av att visionen är viktigast för oss, snarare än namnet eller branden hela pingsten. Och jag vet inte om du har kikat på föreläsningen som har varit under dagen. Men jag tänker kanske lite så här, vad du ser fram emot i WordPress framöver. Är det någonting du känner, det här skulle vi verkligen behövt för att få en bra fungerande bloggplattform eller som en sajt? Är det något du känner så här, det här skulle jag vilja ha? Gutenberg lät väldigt lovande. Det känns otroligt spännande. Och det handlar inte minst då om den här internationella organisationen som är med och hjälper. Jag är webbadmin för den. För vi använder oss av egentligen så här uppgradera wordpress.com, och då blir man ju väldigt begränsad. Men sen så skulle jag tro, alltså det är inte omöjligt att WordPress får en mer sociala media feeling. Jag förstår det utifrån det jag har sett från WordPress centralt, att man vill att människor ska stanna mer på WordPress, använda Reader mer. Och jag har också förstått det som att det är svårt att få folk att göra det. Men jag tror att den nöten går att knäcka. Att WordPress kan bli mer som medium eller kan bli mer som ett bloggsocialt medium. Och när den dagen kommer, då tror jag WordPress kan explodera ännu mer faktiskt. Ja. Har vi någon sista fråga i publiken? Allihopa har fått svar på sina frågor. Men jag tycker vi tackar. Vi börjar närma slutet på tiden. Så ett stort tack, Mikael, för en intressant talk. Och en stor applåd. Tack så mycket.